debut som skrev till pall. Det var 1946 där jag lät mig crossfesta av vaklen i havn. Det var en ta så på öle vald en pall kan hava. Vi halt man kan löva sig vad som helst. Bara till väl runt grejt. Utgångspunktet är inte att peka och ropa ha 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 ha. Det är så för att som är klar att skapa sån allvarsamma stämning men eisne ta allvarsamma som sett upp på motet och att här är ju alla dejer och i journalisterna. Och jag hade inte tillgången ironisk. Jag hade fan det är ganska det. Nej, det ska ske. Bottnen är någorlunda realistisk. Det som vi har sagt om laknaströjet, det är efterfärande. Här är missionismalaren. Han säger ävensöva som man vill lyssna är någorlunda efterfärande. Kanske jag har lagt också träd. Och på ett eller annat tidspunkt i processen där man skriver så får ta karaktärerna som man har umyndat sig så får där elöjda. Och ta hevet det faktiskt bara att filtra det som tar dikterar där. Viktor och Kjellbrot tar upptracka som marionetter av fingrarna tja Migenes. Det är faktiskt Migenes som sätter den där leikin. Det är Migenes som padd sätter leikin. Det är hans drömmar, hans flå. Och för att också så är med som drömde om att göra det absolut bästa och hever en egen för en görs det absolut bästa hvussu i följorna. Det är faktiskt en hötte av Migenes att vi söker att det är den här leik.